Hej! Och välkommen till en ny video. Och vi har såklart med oss Hjalmar! Fan, ska vi inte säga mitt namn eller någonting? Nej, pip. Och idag ska vi köra lite... Vänta, vad det här blocket blivit? Det är kol. Det fick man av några grejerna till. Och jag ska visa... Fick man det av presenterna? Ja, det fick man. Vi har en liten överraskning till dig, kolla där. Ja. Och en typ där. Gå in i den nu. Okej, jag ska göra en annan rolig sak till dig. Eller vad ska vi göra egentligen? Jag vet inte vad jag ska göra för. Hallå? På mig skulle du ju gjort det. Ja, okej. Don't move! Hallå, igen bara. Don't move it! Hallå, Ja. igen! Nej, igen! Nej, nu ska vi sitta fast där. Okej, men jag vet vad vi kan köra. Jag kan köra en... Vänta. Stanna. Åh nej, de har gjort om mappen nu. Nu är det inte snö längre. Nej! Kolla här är det thrusters. Sätter på dem. Jag vet inte vad anchor är för det. You need to fix it. Jag tror, ska du vilja flyga ut det där i munnen? Ja. Tryck på 2. Din tjej skrämmer i vägen där. Ja, där. Se, där. Den där bakom. Jag vet inte. Kan du flytta på dem? Nej. Ja, men det gör ingenting. Alltså jag visar dig en sak som är ändå fel. Kolla här har vi en jättedålig sak. Kolla. Och så har jag också den här. Den är lite mer rolig. Bil! Får jag köra? Okej. Får jag köra? Ja. Jag köpte bilkittet för 903 gånger. Vänta, hur kör jag då? Nej, jag via och det. Då ska... Jag kan inte så stirra. Kolla! Det är så jävla dåligt. Så bara... Nej! Men du gjorde något med mig! Okej, nej, den bilen som passar sönder! Back. Choklad! Eller vad ska vi köra för något? Jag dog. En portal... Vänta. Jag vet inte vad jag ska göra. Ska vi ha en katapult? Nej, inte riktigt. Eller jag vet, vi har 4 nya. Här, bak. Och har du några fyrverkerier? Nej, de... Filip. Okej då. Hallå, vänta lite. Tryck på spaken. Kolla där uppe. Eller vi sätter ut jättemånga. Eller, vet du vad? Nej! Hej då. Alltså jag har jättemycket bättre grejer att göra. Vi kan köra en quest! Ja, vi kan köra en quest. Eller vi kan köra...
vi kan väl... Vi kan köra... Du kan flyga lite grann. Flygbugg. Vänta. Jag ska inte flyga lite. Du får inte starta för det. Här, nu får den här grejen iväg. Så jag får... Vänta lite. Jag vill ju vara på. Vänta. Kom och här. Ställ dig under. Ställ dig. Gör det. Vi måste göra det igen. Va? Du gjorde fel. Du måste ställa så den ska fara ner i ditt huvud. Typ sådär. Nej, det måste vara i mitten. Ja. Sådär, fast det är fel. Det står kvar helt still. Ta en stor, en vanlig noobstol. Nej, sen ska jag stå kvar där inne och titta upp och sen sätta ut mig i ditt huvud. Okej, jag kan göra det. Och det här. Jag tar den ena där med ner i min hatt. Där. Jag har mina munsaker här. Ta en stor, sätt upp den i mig. Sätta fast den. Hålla man försöker hoppa nu. Så. Och sen... Det är det. Kolla, jag flyger. Du kan sitta på mig. Sitt på mig. Kom tillbaka. Sitt där. Hoppa på mig. Jag står där. Hoppa på dig. Okej. Jag slår till den. Vänta, vem är det där? Han är big boy. Kolla. Åh, gud vad bra han är. Kolla, se här. Här flyger mot oss lag. Rampen vill jag ha. Men vi kan också köra det. Kolla. Det är en tår. Vem är det? Är det Jesse? Är det Fares? Sluta på det kan ju inte han kommer banna dig! Han kan inte banna mig. Hur vet du det? För att jag kan göra isolating med och då blir det såklart banna till ett lag till en stund. Och han bara... Får jag äta en godis? Jag vill äta en godis. Han raderar allting. Hallå, jag ska sitta där. Phoenix! Alex Gaimor! Push it! Hallå! Okej, vidare. Mina hattgrej sitter bara. Okej, ska vi ändra? Jag har joinat en stor sak som knappt funkar utan en annan kompis. Jul. Då så ska jag vara där längst uppe. Jag kan inte komma upp där tyvärr. Eller så gör jag bara... Jag vet inte. Hallå? Nej. Kolla, vänta. Vad gör du? Det är Noob. I'm a Noob boy! Vi ska ta en sån här. Rolling socken. Vill du backa? Move! Vill du backa? Ställ dig där på. Ta en sån här. Ta in så. Hur? Ställ dig på den där grejen.
Ja. Vad står på den? Ja. Njam, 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 njam. Jag kanske måste göra det själv, Filip. Sätt ut en stol på den där grejen. Sätta ut den. Nej, när det står där. När det står där. Har ni ingen annan stol där? Alltså när det står där. Sådär. Ja, sätt den där. Och så kolla nu. Alltså om du har flyttlock, ja. Nej, du kan inte ha det. Vänta. Jag ska också göra en sån där snabb grej som helst. Ska jag flyga? Kan du klippa här så att vi kan... Så jag väntar så jag är helt klar. Kan du klippa, Filip? Kan du klippa? Jag har inte pengar för det. Har du... Ah, men, Ska jag försöka flyga? Nej, du kan... Jag testar på det. Det är som ett glitch. Alla där hemma som tittar på våran video. Like och prenumerera! Det kommer nu mer videos med mig, hoppas jag. Filip, vad får jag nästa då? Filip. Där, nu kör vi då, Filip. 3, 2, 1, gå. Gå åt det hållet du vill. Flyg för att jag får igenom alla stegen här. Du tjänar pengar på 1000 kronor i timmen. Se, nu är jag typ på slutet. Vad gör jag för att flyga ner? Svävar jag bara ner? Eller? Typ. Och nu är jag bakom diskmaskinen här. Jag har utan ben som typ amputerat. Utan hår, utan armar. Utan här. Utan din, säger jag. Jag ser vad på slutet. Hoppa inte. Jo, för att få ner. Ja, jag ska hoppa på den här. Ja, jag håller på att få den. Ja, nu gör det ingenting. Jag ska ju faktiskt slutet. Ja, du får en neråt. Hoppa inte. Varför? Och du får en neråt när du inte gör någonting. Ja, men jag vill. Fortfarande bara. Vi kanske kan hitta några kistor. Och jag är med i ett spel, va? Så ska jag säga på väg. Ja, det är det. Jag vill köra den där igen, det var jätteroligt. Jag tror inte att jag tar det kistor, men jag tror jag kommer dö för att jag inte åker igenom alla stegen. Kan du delita allt? Det gäller inte nu. Nej, så det är just nu. Ta neråt. Jag får ju uppåt. Okej. Jag tror mina kroppsdelar landade på kistorna. Nej, Vi fick bara 3 guld. Nej. Kan vi testa det där igen med mig? Nej, vi kör det där spelet. Nej, Jo, jag vill göra det där med mig. Nej, Filip. Jo, då får du göra vad du vill. Filip, du kommer inte få pengarna. Du måste få igenom varenda steg, annars kommer du dö. Ja, Filip, akta. Ja.
Så det kommer inte funka. Det kommer inte funka. Filip, akta. Filip, inte kul. Filip! Vad? Det är min! Men var det min då? Ja, men det är sen. Filip! Ja. Jag vill inte att du ska stå och putta på mig. Liksom. Ja, men... Like och prenumerera. Ja, men det säger vi sen. Varför då? Hej, min. Ta den bra. Sen bygger den snabbt. Klipp. Den. Aj. Sorry. Jetpacken. Jag tog bort den från min rygg. Varför? För att det skulle komma lös. Annars vill jag sätta fast det så jävligt. Jag sitter på dig. Filip, ska du stå där då? Jetpack! Jetpack. Jetpack! Hallå. Jetpack! Ta alla jetpack. Du får inte sitta på den. Jetpack! Får jag inte sitta på den? Nej, du ska inte sitta på den. Du ska vara fast i den ungefär. Okej. Och du sätter ut den. Nu. Sätt och hoppa. Ja, bra. 3, 2, 1. Ja. Hallå. Ja, jag kan inte röra mig. Det buggar lite. Jag får ta det. Hallå. Det här ska ju funka. Ser jag ut? Nej. Jag drar om bara. Kolla jag då. Nu ska vi köra målet. Tullljud. Eller ska vi köra kister? Ska vi köra portal? Vad är det? Portalen till målet. Sigge också. En av mina kompisar var så... Och han har inte jobbat. Han är inte med. Alltså. Men vi kan göra så här istället. Portal rätt under varandra. Så man teleporterar sig i all evighet. Ja, jag vet. Det är kolla här. Hoppa in här. Nej, jag dör då. Nej, jag vet inte. Jo. Nej. Jag såg ju du då. Jo, men det var ju det för att det buggade. Nej. Tysta. Nej. Snälla. Det är en underjordisk bas där. Nej, jag dör. Jaha, du är intresserad man så du kan få jättemånga OP-saker där. 100% säker. Ja. Det är så jävla lättlurad till. Nej. Jag såg Ja, ju. okej då. Så här ser det ut där nere. Alltså, Ja. Om vi tar en portal ovanför. Som man faller bara. jag har gjort det. Det är kul. Men jag ska testa om man kan göra en underjordisk bas här. Jag ska... Här. Vad här ser du? Filip Blom. Kolla. Nu har ni nog... Filip. Underjordisk bas. Filip, du cheatar ju hela grejen! Underjordisk bas. Du är cheating idiot! Underjordisk Du bas. cheatar ju hela grejen! Det här är inte kul! Det Du får bara ner och ramla! Det var ju jättekul att... Ta bort den här grejen.
Nej. Alltså, det förstör ju den här grejen. Ja, men försök hoppa igenom. Filip! Försök Du ska landa i den stolpe där som vi ska stå på och så ska vi bygga jättestora byggnader. Ja, men försök hoppa igenom. Filip, det är inte kul. Försök bara. Men det är inte kul. Snälla. Okej då. Men bara så! Nej! Jag måste ju bygga Filip, snälla, jag vill inte. så här. Filip! Hallå. Försök komma igenom nu. Försök komma igenom. Försök komma igenom nu. Vänta lite. Det är inte snällt. Ja, jag kommer att sitta här. Det finns också en stol här för dig. Filip ska ta avsluta nu. Nej, bara portal. Filip, snälla kan du ta bort dina portaler? Jag snurrar runt! Mina portaler, det är dina portaler. Vänta. Yay! Jag överlevde! Ja! Nej! Filip, nej! Hoppa igenom. Nej. Lös det bara. Nej. Filip, ska vi köra Quest and Found Me? Som har 1000 guld. Filip! Filip, ta bort stolen! Ja. Inte gå! Nej, det är också avslutat nu, Filip. Nej. Nej. Inte än. Jag kan promenera! Jag tror att det är trygg. Ja, nej, jag stod på den. Där. Jag står på den där stolpen, kan vi bygga... Se, det är portalerna kostar Robux. De här vill jag ha. Men har du fått Robux? Nej. Hur fick du portalerna? Koder. Det kan också falla med. Ja, jag vill. Jag måste kolla in på YouTube då. Ja, kolla in på YouTube. Okej, då livar jag gamet. Du får inte liva nu. Nej. Då pausas vi videon. Sen den här videon kod kan du... Jag ser inte min... Jag ser inte min... Jag ser inte... Nu ser jag min mus. Man kan se vad min pappa heter så att... Snälla, jag visar inte vad det är. Åh! Det kom en för en timme sedan, Filip. Nej. Men när vi filmar här så vill man kolla Filip. Se till att prenumerera på Stamsite också. Han vill också det. Nej. Kolla upp koden. Kolla upp koden. Kolla upp koden. Okej, jag tänkte vänta. Jag bara Freshroom Roblox. Det var det vi spelade. Om ni vill veta. Här. Ni måste skynda då. Så om ni vet, den här koden går ut snart. Så att skynda med den här koden. Jävlar i mamma. Alltså, Hallå. här är koden. Jag ska behålla vad det första är. So here, guys, and these are all the ones that actually work, guys. So let's go ahead and redeem these right now. So we're actually gonna go ahead and type in working code like this, guys. We're gonna press redeem. Det där ska behålla vad det. And we get 5 fireworks.
Okej, det är... Så här, nu kan ni... Om ni ser här nu. På min skärm. Vad är det? Nej, vänta. Ja, men... Kan man se vänta, faktiskt då. Nej, vänta. Jag ska... Alltså det är lurking kod, alltså lurking code. Men du kan skriva in det. Där då ser ju tittarna också. Ja, du trycker på alltså nej, kugghjulet. Och sen scrollar jag ner hela vägen. Och där skriver lurking. Stort L. Lurking. Okej, nu. Ja, men det där var koden om ni såg det där. Vi kanske skulle vänta lite längre för man såg den. Får man 5 sådana där och så får man en portal! Får man in... Och så är det en till kod här så man får den andra portalen. And we get 5 fireworks. And Ja, ni behöver inte höra det här. Det är en annan youtuber. Prenumerera inte på honom, han är dålig. Nej, don't join. Vänta. Vill bara låta en annan kille göra. Nej. För en annan är på sig. Filip! Hallå, vad bygger då? Här, nästa koden är big. Ja. Med stort B. Big. Foot. Nej men nollor. Ja. Förlåt för det där. Nollor. Har jag skrivit nollor? Ja, okej. Ja. Foot. Print. Alltså se alla den här koden nu. Big footprint. Ja. Vänta, vad skrev den där killen? Vad skrev han, Filip? Fick du portalen? Vänta, var det den där? Jag ska bara kolla för den där. Fick du kakor? De är... Nej, det är den koden. Det är den här. Förlåt om vi kanske har spelat in längre, men Har vi? jag vet inte, men... Den här. Det är Tessa Squatch. THE. Sås. Ja, jag vet inte. Sås. Kuk. TCH. Tessa Squatch. Det måste vara frågetecken på kontot. Jag glömde bort det. Om nu är så Stugetecken. frågetecken. Testa någon annan kanal där shift, center och shift då. Nej. Shift då. Testa shift. Ja. Jag får lite. Caps då. Nej. Kan man tab center så ses center. Cap. Sen center allt då. Alt G. Och bara i. Hallå. Vi kan inte få fram ett frågetecken på det där. Men nu är det Sasquatch frågetecken, vänta. Där är det. Testa tab. Oj. Hallå. Vänta, jag är kvar. Nej,
Men du har kvar den här sidan nu. Du har kvar någon. Bra! Nu. Nej. Det som är FN. Herregud. Jag vet inte. How to get a frågetecken. Jag söker på nu. Men det går i alla fall. Ja, men då slutar videon här nu då. Men jag ska bara få en liten fin grej här. Jag ska bara få en typ change till det här. Men Filip, om du kollar här, kan vi se en kista Filip. Om du går tillbaka och så Nej. det där så här till mitten och så trycker du på en gren där. Då kommer du få en kista, det kommer upp någon vägg, kommer upp någon dörr en vägg i dörren. Men först så ska jag bara... En liten... Nej, gör inte där. Du har sett stolen på... Eller det kommer inte funka. Ja, det kommer bli för tungt annars. Okej. Ta din nobbestål. Nobbestolen. Nej, men det går. Okej. Jämvikt. Okej. Har ni en knapp? Hallå. Starta bara. Wee! Upp med huvudet, man säger inte. Där nu. Hallå. Kan du trycka på bubblan? Hallå. Jag kommer falla ner till världens underfylla. Då där. Vänta. Även om du vill ha oss som vänner på Roblox så heter han Galaxy Gamer och jag heter Beakstkaten. Om du bara undrar. Men vi kommer bara använda 5 stycken personer som skriver att de har sett våra YouTube-videos. Så att vi kommer Det går inte att skriva på kommentarerna. Ja, men om ni skriver precis när ni har fått någon av mig som vän och då skriver ni att vi såg en YouTube-video då kommer vi låta er vara som vänner. Men om ni inte skriver det, jag ger er en dag in och sånt där. Om ni inte skriver det då unfriendar jag er. Skriv det i jag vet inte. Jag vet, han heter Galaxy Gamer 132468. Jag heter Beakstkaten. Jag var lite noob.